i vatten. Det skulle säga om Petter Fredriksson här innan det var att han hade svenska juniorer på den dubbla distansen. Men det är 100 meter uppsikt nyslaget i sommarhelgen. Men här på halva distansen är det Björn Senegård som vi har fått se tävla med på Ulgien som slog detta tidigare under året. Så vi ser om kanske Petter även kan ta hem det på halva distansen. Ut mot mål så är det ett jämnt fält framåt. Vem är det som tar hem den här finalen? Jasper Björk som vinner med tiden 26-0.